Nu ska vi prata om och med killen som 2004 skrev in sig i den svenska idrottshistorien när han hoppade 2,36 vid de olympiska spelen i Aten och fixade ett sånt där magiskt OS-guld som man aldrig kommer glömma. Ja, verkligen. Och då var han tränad av sin pappa Jonny. Nu är det han själv som tränar sin son Melvin. Hur är det med det där med coachning och papparoll allt i ett? Dagens sommargäst är Stefan Holm. Ja, Stefan Holm, varmt välkommen hit. Tackar, tackar. Hur är läget? Jo, men det är väl bra. Det är skönt att komma ifrån Karlstad lite. Ja, det var ett tag sedan, va? Ja, men lite grann är det så. Jag har ju varit van att resa väldigt mycket, även utomlands så här sommartid. Men den här sommaren har ju varit onormal, som för alla andra faktiskt. Får man säga. Onormalt på så sätt också att det olympiska spelet i Tokyo inte äger rum utan skjuts upp. Precis. Ett år. Just nu så skulle det ju pågå. Hur går känslorna kring det som gammal idrottare och dessutom med IOK? Det kändes märkligt i fredags när det var invigning. Och man visste att nu är det ett år kvar, men det var för ett år sedan också. Mm. Annars har jag inte tänkt på det jättemycket, men det har varit väldigt mycket möten omkring det och man har pratat mycket framtid och sådär. Men det känns lite tomt, för man visste att det skulle ha varit. Och jag var så inställd på att det här är det sista jag gör med IOK också. Och sen när jag är klar med den delen och då hade sådana saker jag tänkte, det ska jag göra när jag är klar med IOK. Men ja, man får vänta ett år till med det då. Mm. Du skulle ju haft med en guldmedalj här, men du glömde den i Karlstad, så nästa gång tar du med dig den. Ja. Men vad har den betytt för dig? Ja, men det var ju någonstans beviset på att jag kunde på något vis. Och vad jag än skulle göra resten av mitt liv ska jag i alla fall ha det OS-guldet liggande hemma. Sen är det inget jag går att tänka på dagligdags så sett. Det är när folk påminner eller frågar om det, men den är rätt skön att ha, det kan jag säga. Förstod du vad du ställde till med där och då? Jag minns ju det här liksom, som igår. Jag och mamma satt och kollade på det här och så lyssnade vi på radio med Miro Sala och Tommy Åström. Och Miro Sala-experten säger att jag tror att han tar chansen. Ja. Du är riktigt illa ute i den här tävlingen. Och så tar du 2,36 på ett sånt. Men det är klart att jag har alltid älskat olympiska spel och alltid fascinerats av historierna omkring det och det här. Liksom. Så klart att man förstår att vinner man ett OS-guld så skriver man in sig i historien. Och det kommer vara aktuellt åtminstone vart fjärde år i nästan all framtid. Men sen förstår man kanske inte vidden av det där och då ändå då. Men sen klart att det var en speciell kväll. Karro vann kvällen innan, Christian Olsson vann samma kväll som jag vann. Och mitt var ganska dramatiskt, har jag förstått i efterhand. Men jo, det är klart att man förstår någonstans att man gör något. Men du, den här ritualen innan? Har alltid funnits. Det är ju tics det handlar om egentligen. Varför då? Nej, det är väl en nervositetsgrej tror jag. Och det sjuka är ju att det har gått i arv det också kan jag säga. Mm. Men det syns väldigt tydligt att ju högre det blir, ju mer anspänt det är, ju mer sån här grejer blir det liksom. Men det är inget jag försöker styra över eller ens försöker stoppa mig från att göra heller. Och Melvin gör samma, din son? Lite grann samma sak har märkt, så ja. Och du som tränar då? Alltså har du även de ticsen på tränarplats? Inte de ticsen, men man har ju saker för sig för att försöka få de aktiva att hoppa högt. Jag kommer ihåg, då? Ja, men 2015 när Sofie Skog som tränare vann sitt första SM-guld. På de låga höjderna så satt ju alla ner på läktaren för det var ganska lugnt och sådär, ingen klappade. Men ju högre det blev, ju fler ställde sig upp. Men i och med att jag satt ner när hon började hoppa och tog alla höjder i första så satt jag ju fortfarande. Så hon hoppar på 1,92 som då är personbästa och VM-kval och SM-guldhöjd. Alla utom jag står på läktaren. Jag sitter fortfarande för att jag gjorde det när hon tog 1,80 liksom. Hon tar ju. Det var bara därför. Ja, så att det blir ju sådär. Jag försöker ju påverka att de ska klara höjderna. Mm. Kan jag filma det här eller inte? Pappa slutade ju filma i Aten när jag började riva. Det var så, ja. När han filmade så rev jag ju. Och då slutar han filma för då kanske jag tar. Men har han samma synsätt? Ja, men lite grann. Så det är rakt nedstigande led från Johnny till dig? Jag tror att jag pratade med en författare om det här som hade forskat lite kring det. Han sa att det kommer mycket från lagidrotterna. För man hittar mycket vidskepligheter i lagsporter. Att någon ska gå sist in på plan eller sätta på sig den skon för den andra skon. Och för en del lever det kvar uppe i vuxen ålder, även om man då väljer en individuell sport. Och pappa var ju lagidrottare, han var ju fotbollsmålvakt. Så jag tror lite grann att det där hänger med på något vis. Liksom. Man har riter och ritualer för sig. Liksom. Vi ser Johnny här, som alltså din pappa och tränaren, underbar profil. Har du större förståelse för honom idag när du själv tränar din son än vad du hade då kanske? Ja, men det har jag ju. Jag får mer och mer respekt för honom för varje dag som går. Dels det här med tränarskapet, men kanske också papparollen väldigt mycket och kunna kombinera dem. Liksom. Det är inte alltid skitenkelt, men det fungerar väl.
För nu tränar ju du din son Melvin som är jätteduktig, som väl satte personligt rekord nu i dagarna. Ja, utomhusrekord i lördags. Ja. Går det att skilja på papparoll och tränarroll eller flyter de ihop? Mycket har jag ju lärt mig av min egen pappa. Han tränade mig inte bara höjd, han tränade mig dessutom när jag spelade fotboll och när jag åkte längdskidor i min ungdom. Så att han fanns liksom alltid med där. Men jag tror att det gäller framförallt att inte vara tränare hemma i huset. Ska vi prata om höjdhopp eller friidrott så måste det ske på Melvin. Jag kan inte, öj Melvin, skit i att spela tv-spel, nu ska vi titta på höjdhopp här. Sen kanske jag ibland måste vara lite tränare, eller lite pappa på träningen. Mm. För att ibland kanske han måste ha en kram och tröstas lite när han är frustrerad. Liksom. Mm. Men framförallt inte vara tränare hemma. Men vad mycket tid ni får tillsammans. Ja, och det är ju väldigt lyxigt faktiskt. Verkligen. Ordet lyxigt. Hur lika är ni? Ja, du berättar lite vidskepighet och sådär. Vi är spegelvända när vi hoppar höjdhopp. Jaha, jag hoppade med vänster fot, han hoppade med höger fot, vilket gör att jag måste försöka förklara allt spegelvänt. Mm. Men annars är vi ju väldigt lika på många sätt. Han är en förbättrad version av mig, för han har fått någonting från sin mamma också som kanske har fixat till mixen lite. Mm. Du, vi ser rörliga bilder på honom. Hur känner du när du ser det här? Hur stolt är du? Nej, men det där är ju fantastiskt. En rolig sak med det där är han som står och jublar bakom mig i blått. Det är Magnus, det är min bästa kompis från när jag var 2 år gammal. Ja. Så han är lika glad som jag är för Melvins skull. Liksom. Nej, men det här är, det var en sån sjuk dag hemma på Tingvalla. Vi tar cykeln ner hemifrån, det är bara en kilometer, och cyklar ner i Tingvalla. Och så låser vi dem och så går han in och tar SM-brons 14 år gammal. Det hände ju inte. Sen cyklar vi hem igen. Och så köpte han lite godis och så hängde med sina kompisar på kvällen så att allt var som vanligt. En vanlig dag i Holms liv. Men du, din kompis Magnus måste vi ju faktiskt rikta ett extra stort tack till. För att det var väl tack vare honom och som du faktiskt upptäckte höjdhoppet, eller? Ja, det var ju hans pappa som byggde vår första höjduppställning. Och jag och Magnus tävlade ju allt när vi var små. Och han slog mig i det mesta, för han var lite äldre. Han är född i februari, jag är född i maj. Mm. Men jag slog honom i höjdhopp. Och det var kanske där som jag någonstans hittade att det kanske kan bli något av det här. Ja, och som det blev. Vad bra det blev. Ni byggde Lego också. Vi byggde väldigt mycket eller Lego. Eller hur? Du och Magnus. Lego. Och för många år sedan så hade han... Var det så att han hade någon borg som du var lite avundsjuk på? Det fanns en gul riddarborg i Lego som liksom, för de som är så gamla som jag är då, det är det mest ikoniska, klassiska Lego-set som finns egentligen. Det var den första stora riddarborgen som fanns. Mm. Och den hade han, men inte jag. Så den lekte vi väldigt mycket med som barn. Och nu rullas det in här. Den här borgen som du nu har byggt alltså i senare tillfälle då, för att på något sätt få uppleva den här borgen. Jag köpte på mig en sån gul faktiskt från en bekant, men sen vill jag göra en ny version av den. Så jag byggde den i grått då för att försöka liksom göra en 2020-version av den som kom 1978 i original egentligen. Snyggt! Men när du bygger, vad händer med det? Hittar du ett lugn på något sätt? Eller sitter och tänker? Eller funkar? Ja, ni pratade ju böcker förut. Och det är egentligen bara när jag läser en riktigt bra bok eller när jag sitter och bygger Lego som jag verkligen kan. Så jag går ner i varv, lägga bort telefonen och totalt försvinna in i det där. Och det är väldigt skönt att koppla av på. Det är skönt att ha en hobby. Men det är väl ganska många äldre som bygger Lego? Ändå. Ja, det är inte bara barn. Nej, och det är fler och fler som vågar berätta att de gör också. Ja, och om man tittar på den här Lego-lådan så står det ju 3-99 år tror jag, på det Legot som vi har hemma. Ja. Så att du kan hålla på ett tag till. Ja, i alla fall tills jag fyller 90, jag fyller 100. Ja, det går till all då. Håller med Elvin Som barn byggde han ju mycket såklart. Ja. Nu har vi faktiskt lite grann så där satt oss ner och kört då och då. Men det är inte lika mycket, det är mer tv-spel. Och det är väl normalt när man är 15 kanske. Mm. Det är nutidens Lego kanske. Precis. Du tankar kraft genom Lego-bygge och bokläsning. Men så har du ett smultronställe också som våra sommargäster får ju ta med sig och berätta om sitt smultronställe. Och ditt är lite annorlunda måste jag säga mot vad de andra har valt. Som ja, det är i och med att jag alltid har rest mycket och varit borta mycket så är det väldigt skönt att komma hem till Karlstad. Så nu har jag fått väldigt mycket tid i mitt smultronställe den här sommaren för det. Jag trivs egentligen bäst hemma i min egen säng, i mitt eget badkar eller på min egen altan. Men Karlstad är liksom, det är hemma på något vis och det är väldigt skönt att komma hem. Var det något speciellt du gjorde som första grej på något sätt när du var ute och reste väldigt mycket när man kommer hem? Är det någonting så här speciellt som man... Men det var speciellt. Ofta flög man ju när man landar på flygplatsen och kliver av planet och känner doften av de här tallarna som är runt omkring flygplatsen i Karlstad. Och för att få köra hem, liksom. Mm. Slänga in väskan och bara... Det är... Ja, men åker man runt väldigt mycket, framförallt när jag var aktiv, var det ju än mer intensivt. Då är det väldigt skönt att ha den här trygga
fasta punkten i tillvaron. Jag har aldrig haft något sommarställe, inget sådär, utan det var alltid hemma som var hemma. Liksom. Mm. Men du, vad står näst på agendan då, förutom att träna vidare med sonen? Ja, det är ju lite tävlingar. Augusti blir ganska intensivt tävlingsmånad, för nu blir det ju SM trots allt, vilket vi är tacksamma för. Det blir någon lite sån här landskampsvariant, det blir lite Folksam Grand Prix. Det kanske blir en finkamp, det vet vi inte än. Så att augusti blir en väldigt tävlingsintensiv månad. Mm. Och sen är det väl att förhoppas på att den här coronaproblematiken ger med sig så att man kan gå tillbaka till någon form av normalitet igen. Verkligen. Faktiskt. Har du mått bra under corona? Men det har jag gjort. Våren var ganska normal för oss, därför att vi skulle ändå bara vara hemma och träna i hela mars, april och maj. Sådär. Så det är egentligen nu först som vi märker av att det är lite märkligt. Mm. Och du, vi vet att du är kanske lite extra lycklig också, för vi såg faktiskt på sociala medier att du har outat ett förhållande. Jo. Vi säger grattis till kärleken. Tackar, tackar. Kul. Tack så mycket. Mm. Det ska man vara extra glad över i dessa tider. I dessa dagar. Ja, såklart. Vad härligt. Stort tack Stefan Holm för att du kom hit. Det var dagens sommarhet. Och tack för alla härliga minnen. Ja. Fick vi få sig lite nostalgi också. Det är inte helt fel. Det är roligt att till och med du blev lite imponerad av höjden, va, när du ser den så här i efterhand. Som jo, vi mätte men upp där borta, när Melvin håller på och hoppar och de andra grabbarna och känner jag tränar hoppar, då känns det ju så här, det går ju inte. Och det är 2.10, 2.15 kanske. Ja. Ja, tack för det magiska ögonblicket och många magiska ögonblick. Tack så mycket. Tusen tack.